Jag ska äta det vidrigaste någonsin på riktigt. Då kanske ni undrar, Frans, vad ska du äta? Det här ska jag äta. Då kanske ni tänker, Frans, vad är det där? Det där är kycklingskit. Eller inte skit, men kycklings spya. Alltså, det är spya från en kyckling. Och jag ska äta det. Detta kommer bli superduper gott. Då tar vi en bit här då. Ja, men den var god. 2 minuter senare.